Då testar jag och ser om det går ut någonting på livestreamen. Ni som skulle vara online på chatten här får gärna säga till.
andra grejer här. Nu trycker jag på... Okej, nu rullar bandet. Och vi är nog en minut tidiga här. Jag ska bara säga att jag ser här nu att det är ett gäng i chatten. Och ni som är online nu, ni är 41 stycken enligt statistiken som jag ser här nu. Så det sitter ju fler online än vad ni är inne i campus här nu. Och ni som frågar någonting här nu i chatten, det är bara fråga på. Jag tror att en del av er här inne också är uppe i YouTube-kanalen samtidigt nu. Är det så? Jag ser det framför mig att några har det. Och ni kan ju, om det är så att det är någon fråga som kommer upp och ni ser att jag inte liksom märkte den eller så. Så ni som sitter här inne, ni får liksom agera som en hand till dem som är online. Och det är ju också väldigt viktigt för mig nu att jag försöker inkludera de som inte är här. Så ni som sitter här nu är medvetna om att det är en större publik som sitter någon annanstans än er här. Så det är en lite speciell situation på det sättet då. Vi ska se om jag lyckas få igång min... Vi ser där, och sen ska jag få igång så vi ser min skärm också. Ni ser inte vad jag ser, men jag har vad som händer ut på streamen här. Och jag vill lyckas få den. Där fick jag den. Bra, och nu ska jag flytta min kamera lite grann så jag kan ställa mig i bild. Nu syns jag, tror jag. De grejerna som händer nu kan vi nog förhoppningsvis snabba upp lite i framtiden. Idag så är det kursintroduktion i kursen 1 DV501 och den heter Grundläggande programmering, Introduction to Programming. Och kursansvarig i den här kursen är Jonas Lundberg. Han sitter i Växjö. Ni som hade mig under programstarten i morse hörde mig nämna ordet kursansvarig och lärare och så. Jag är alltså lärare i den här kursen. Bland flera. Vi är flera stycken. Lite på grund av corona, lite på grund av att den här kursen är ny. Tidigare har det varit Java. Detta är första året vi kör Python. Och för att vi är väldigt många studenter, det är fler än 300 studenter som läser den här kursen nu, så blir det... Ska man säga, det är ett upplägg som vi inte riktigt... vi slänger oss lite ut i det här. Det betyder att jag nu har då studenter som sitter, tror jag, på campus i Växjö. Eller hemma, eller lite varstans. Jonas har lektioner som är synkade med mina. Det betyder att lektionerna kommer gå två gånger. Han kommer spela in sina lektioner, jag spelar in mina. Så ni är ju fria att kolla på bägge om ni vill. Ni är fria att kolla på mina bara eller bara Jonas om ni vill. Eller blanda. Så det är ju lite speciellt på det sättet. Vi följer samma innehåll. Vi försöker strukturera så att vi använder samma innehåll. Men all luft runt omkring kommer förstås bli olika. Jag kommer prata på svenska. Jonas kommer prata mycket på engelska, eller egentligen bara det som spelas in kommer vara på engelska. Och vi har studenter som sitter i Kina och följer den här kursen, distansstudenter. Så det är en rolig och spännande kurs då, och ni är många studenter. Så med de orden där så vill jag bara säga då välkomna hit. Nu ska vi se om jag kan byta här. Och agendan för dagen här nu är egentligen bara... Grundläggande, vad handlar kursen om? Python, det har ni förstått här nu. Och sen ska vi bara se till att ni kommer igång med det. Man brukar kunna säga att kursintroduktion, eller min erfarenhet av det är att det är en av de viktigaste byggstenarna när man börjar med någonting. För att det är nu ni ska få en uppfattning om vad som ni ska göra. Så det är väldigt viktigt. Så är det någonting som är oklart, fråga gärna.
Om jag inte har svar på det så ser vi till att ta reda på det så fort som möjligt. Men vi är många lärare i den här kursen, så det kommer vara en liten utmaning för oss att vi inte säger någonting som är annorlunda än någon annan, eftersom det måste vara jämkat över allihopa då. Ni som sitter på distans, ni kan förstås undra lite om det här med laboration och sånt, jag kommer komma till det. Men jag kan redan nu bara sätta ner foten och tydliggöra att all kommunikation i första hand sker via Slack. Och varför? Ja, Slack är ett bra verktyg, det är ett bra kommunikationsverktyg. Och ni kan ju själva föreställa er det om det är 100 studenter som frågar efter samma sak. Och jag får ett mejl om det, eller Jonas får ett mejl om det. Och sen så måste vi berätta för varandra att det faktiskt, det här var många som undrade detta. Och sen få ut, det blir en hiskelig apparat bara för att få ut information. Använder vi Slack och ställer frågor då i de öppna forumen, i de kanalerna, då kan vi se varandras frågor. Min förhoppning är att ni också kan besvara varandras frågor. Vad var det som sades om laborationen imorgon? Det står säkert någonstans. Eller kanske jag sa det igår och den kanske hälften av er bara kommer ihåg det. Ja, men svara då på varandras frågor. Så då är Slack ett fantastiskt verktyg. Så använd det. Och för att få er att använda det så kommer vi i första hand också putta ut information den vägen. Så att liksom, ni har ett incitament att hålla er där, annars så kan ni missa viktig information. Med det sagt så kommer det vara viss information som trots allt går via Moodle-portalen. Men vi kommer försöka ta så mycket som möjligt via Slack. Om ni inte har fått tag i Moodle så är det dags att göra det. På Moodle så hittar ni vår kurslitteratur. Det här är ett ganska bra ämne faktiskt vad det gäller litteratur och material. För det finns så fantastiskt mycket resurser inom Python på nätet, öppet, fritt. Och så det här är en kursbok som vi verkligen rekommenderar att ni använder, för det blir mycket enklare för alla parter. Det är en bra bok. Men med det sagt då, det finns så mycket material, så ja, använd det ni vill. Och det finns jättefina och bra. Jag vågar inte ställa mig här och peka på någon speciell då, men det finns också andra fantastiska kurser gratis öppet på YouTube i grundläggande grejer som kan förklara saker på ett helt annat sätt än vad jag gör eller Jonas gör. Så se till att använda. Men keep it simple också. Vi ska också inrikta oss på att lägga grunden och ni ska klara av laborationerna och få ett betyg i kursen då. Så don't overdo it heller. Ja, den är på 7,5 poäng. Kursen är en introduktionskurs, en grundläggande kurs. Ni som har en bakgrund inom programmering, det är mycket väl en del av er som kan väldigt många av de här sakerna. Till er vill jag säga då att ja, det kommer ju vara grundläggande att göra en loop eller en if-sats eller ja, att ni vet vad variabler är och de olika typerna. Det kommer var enklare för er. Ni behöver inte lägga lika mycket tid på det. Lägg då den energin ni har över till att hjälpa era kompisar. Och var inte högmodiga. Även om ni tycker att ni är duktiga, var inte, alltså, fall inte på det repet. För det finns många exempel på studenter som är duktiga och har goda förkunskaper som nästan fallerar lite på grund av att de tycker att de kan det här bättre. Och det är helt okej att tycka att ni kan det här bättre. Men vi har också en kurs och vi ska liksom göra de här uppgifterna i den ramen som finns. Det är bara för att sätta scenen. Så för en del, ni som har programmeringsbakgrund, ja, ni kommer klättra lite snabbare genom kursen då. Men den är ju inriktad till de som aldrig har kunnat programmera innan. Om ni kommer ihåg förkunskapskraven innan ni läste till det här programmet då, så börjar det ju faktiskt från att du det står ingenstans att du har läst programmering innan. Det är där vi börjar. Jonas Lundberg, ni kommer se honom. Om ni är nyfikna på vem detta är då, så går ni in och tittar förstås, för han kommer ju också inspela det
föreläsningar på Moodle. Så gå in och titta så får ni en uppfattning om vem den här människan är också. En mycket, mycket bra omtyckt lärare. Så att jag skulle nog rekommendera att ni tittar lite på hans föreläsningar också. Han har varit här betydligt längre än vad jag har. I många år, jag vågar inte säga hur många år, men länge i alla fall. Boken vi har, till skillnad från en del annan kurslitteratur ni kommer köpa, är gratis. Och det är bra. Vi kommer lägga ut alla slides. Så den här sliden som ni ser nu, den kommer läggas ut på Moodle. Antingen i nära anslutning till eller strax därefter. Det ligger också, kommer ligga läsinstruktioner inför varje tillfälle vi träffas. Och det här är då någonting vi förväntar er att ni har läst igenom innan då, så ni är med på banan då. Och det är väl en väldigt viktig sak är väl då att ni ser till att ni har Moodle och ni kommer in där och kommer åt Slack också. Och det ligger, om ni kommer åt Moodle så ligger en länk till Slack där också. Och hur många är det här inne som har inte har kommit åt Slack hittills? Inne där allihopa. Ni som läser mjukvaruteknik så ligger det ju en kanal som heter MT, alltså hashtag MT för mjukvaruteknik. Den ska ni också vara med i för det är ju programmets kanal. Yes. Och kursen i stort är två versioner, precis som jag sa, engelska och svenska. Och ni som nu sitter här i Kalmar, vi har lite bättre lokalytor här, så att ni har ju trots allt möjlighet att sitta här inne. Jag är rädd för att det kan vara några för många här inne, men jag vill låtsas att jag ska inte räkna efter för noga. Men jag har salen precis jämte oss här, den är också bokad. Alla tillfällen, så precis på andra sidan här så är det en sal bokad. Alla tillfällen, labbar och föreläsningar här i Kalmar. Och ni som sitter på distans och skulle vilja komma in och sätta er i en labbsal och ni råkar befinna er i Kalmar då, ni är välkomna. Jag tror inte det kommer vara några problem att liksom vara 5-10 stycken till här inne som det ser ut just nu i alla fall då. Jag tror vi ska kunna vara 15 stycken ungefär i varje. 13 tror jag kanske. Ja. Det kommer vara ungefär 10 föreläsningar. Må vara så att det kommer någon till. Och de brukar ligga standard på ungefär 2 timmar. Och ja, schemat har ni redan framför er då, men det kommer vara måndagar och onsdagar för dessa sessions då. Sen är det en annan bit som är viktig då, det är ju då våra labbsessioner. Och de kommer att skötas, jag kommer vara här också, men de kommer i första hand skötas av amanuenser. Och då är det David och Amer. Bägge två går treåriga programmet då. Det är tredje året på mjukvaruteknik. Och det är en hel skock med studenter också i Växjö som hjälper till då. Och labb 1 och labb 2, jag ska inte gå in för alldeles för noga på de här, det kommer komma och det ligger en instruktioner ute. Jag såg att en del redan har hunnit börja titta på labbarna, eller hur? Ja. De kommer alltså examineras på plats. Så det blir det här att man gör detta under själva labben då. Och sen bockar man av det. Det är ingen skriftlig tentamen utan vi kommer sluta med ett litet miniprojekt som vi kommer komma ut med anvisningar till lite senare då. Men där ska det vara både en muntlig rapport och en skriftlig rapport och sen en avsatskod också då. Och vi kommer också använda GitLab i denna kursen. Men de första två assignments, då gör man det, alltså rättningen på labben. Och det här är typiskt en sån sak som är, jag pratar om det här med obligatorisk närvaro och inte. Där är det obligatoriskt. Och det är klart att det inte är obligatoriskt att komma dit, men ja, vill ni ha betyg så blir det ju obligatoriskt. Medan föreläsningen inte är det. Och de här kommer ni ju kunna se i efterhand också. Jag vill också nämna det då, ni som sitter på distans och ni som ja, av någon anledning inte kan eller vill komma in på de tillfällena vi har här. Då meddelar ni mig via mail bara så att jag har koll på vilka det är som är på distans. Och sen ser vi till att boka en tid med någon av våra amanuenser. Då får ni göra detta via någon videotjänst då. Men det är klart att det blir enklare om ni kommer hit. Jag tror också att det blir roligare för er.
man gör det tillsammans. Det blir enklare att ge tips och råd och liksom få den interaktionen då. För att ni ska klara av klara kursen så behöver ni förstås genomföra alla moment. Betyget kommer sättas på final report och den näst sista i GitLab där också. Det är de två. Så de första labbarna är inte betygssättande i den meningen. De ska göras, men det är mjukstart helt enkelt. Ni kan förstås få nya chanser att göra detta. Allt enligt den rättigheterna ni har som studenter. Så att en omtenta eller ett omförsök kommer ju alltid finnas möjlighet till. Men det tar vi sen. Jag tänker att vi tar en sak i taget. Och betygsskalan är ATF. Nu ska vi se. Och lite sån där grejer. Nu är det mycket information som ni kanske då inte är jätterelevant för er. Men de som sitter i Växjö nu måste ändå få den här informationen då, att vi har i Växjö då är det en betydligt tuffare tillval med lokaler. Ni som sitter i Växjö och ni som tittar då på detta live, ni får boka upp er på lokaler och det är lite first to serve basis då, och då finns det listor på Moodle. Så vill ni gärna gå på en lektion så har ni möjlighet att boka in er då, men så att inte alla då dyker upp. Det är möjligt att de här bitarna löser sig av sig själv efter ett tag när vissa tycker att man ändå kanske sitter bättre hemma eller vad man nu gör då. Men vad det gäller Växjö, och det, så att det går ut tydligt här. Om det kommer några frågor nu, jag ser inte chattfönstret här nu för min wifi har liksom släckt ner. Så nu får ni hojta till någon er här inne då. Ja, det kom fler frågor, då får du gärna ta dem. Ja, det behöver ni. Nu tror jag att labbarna är planerade på det sättet att det ska vara. Så, låt mig återkomma om den alldeles strax här. För det är så många labbar här nu, jag är rädd att jag säger fel. Men ni måste veta var ni ska vara på labben och i vilken grupp. Och den informationen hittar vi på Moodle-sidan. Så långt har jag nog sagt allting helt rätt. Då. Var det någon annan fråga? Det var det. Ja. Så under pausen här ska jag kolla upp det, så kan jag återkoppla alldeles strax här då, så jag inte säger någonting som är lite tokigt. Och i Kalmar då, inte det problemet. Och det har egentligen bara med lokal och studentgrupper, att vi råkar bara vara lite färre. Ni hittar de här lektionerna, denna strömmen, ni som följer live nu. Jag kommer lägga upp en länk i den, jag hoppas att det blir rätt, men jag kommer lägga upp den på Moodle så ni ska kunna se de här på Moodle i den ordningen de kommer. Men även om inte ni, ja, ni kan också gå in via den här kanalen och trycka då under videos. Och då heter de ju ingenting, då är det bara liksom tidsstyrda då. Men om ni vet att lektionen var där i måndags förra veckan, rulla ner dit och tryck på den då så kommer ni komma. Allting som streamas här sparas också där. Så det är ganska enkelt för er att rulla tillbaka och titta på detta. Fördelen när ni tittar efterhand, det är att ni kan lägga in ett litet plugin och köra med i dubbel hastighet. Eller kanske ännu mer. Eller saktare för den delen. Men det brukar vara en ganska bra grej. Här är grupperna. Och som ni ser är det ju en ganska stor, det är många här. Och som svar då lite till frågan som kom upp angående labbarna här nu då. Ni vet vilken grupp ni tillhör. Den gruppen ni tillhör, så är det en supervisor, alltså en lärare. Vi kallar detta då en senior i det här fallet då, och sen är det amanuenser. Så om vi tittar till exempel på software engineering, tredje raden här, så ser vi TGI1V. Det är alltså programkoden för mjukvaruteknik i Kalmar. Och då är det ju jag då som är ansvarig för de här labbsessionerna. Och sen har vi Amir Hodzik och David Måsat. Så har ni några frågor gällande de labbsessionerna, jag kan inte komma, jag vill ha min på distans eller så vidare, då tar ni det med mig. Om ni tillhör gruppen Network Security in
Swedish, så en GDNS om man tittar ungefär i mitten av den här bilden. Då har vi ju Ola Flykt som är supervisor och Måns Regin då som amanuens i det här fallet då. Tillhör ni den gruppen? Nu tittar jag på er, jag vet att inte ni gör det, men det är andra också med. Då tar ni förstås kontakt med Ola Flykt och inte mig. Jag vill bara vara tydlig med det så att inte jag får massa frågor här nu bara för jag förmedlar den här informationen. Så den här informationen som jag visar här nu, den står också på Moodle. Ta er tid att läsa på Moodle. Är det oklart så ställ också frågan på Slack. Och är det fortfarande oklart, då ligger det nog kanske hos oss och då ser vi ju till att uppdatera informationen och göra det tydligt. Och de här med grupperna nu då, i den optimala världen när vi inte hade haft någon corona, då hade vi velat göra allting. Vi hade velat träffa er så mycket som möjligt och vi hade velat vara och hänga över axeln och få den här närheten. För det är kul att lära känna varandra i en sån här kurs. Men nu får vi göra lite mindre grupper av det. När vi gör labbsessionerna här så kommer våra amanuenser ha ett munskydd på sig i och med att de kommer komma nära er. Vill ni också ha det så har jag lagt en låda där nere. Men jag vill inte gå emot några folkhälsorekommendationer eller på något sätt göra det krångligare än vad det behöver vara. Så att vi har sagt att amanuenserna har det på sig så att åtminstone där tredje part i alla fall blir skyddad då. Lite mer. Och vi behöver inte ha någon diskussion om dess verkan eller icke-verkan. Jag bara lämnar det där just nu. Men se till att sköta den här avstånden så mycket som möjligt. Försök att ta det på ett stort allvar. Det blir ganska... Vad vi gör här ger signaler. Andra ser vad vi gör. Och det kan ju hända att det blir tuffare restriktioner snart igen. Och då helt plötsligt så blir allting på distans. Det vore tråkigt tycker jag. Ja, precis. Det kommer bli då. Jag återkopplar till assignments lite mer efterhand här nu. Men vi kommer då ha 4 stycken assignments plus en final test. Och detaljerna kommer upp lite senare faktiskt. Och nu har jag redan pratat om det här med plagiat och så. Många av de här uppgifterna ni gör, det är inte raketforskning här nu i början. Och ni som aldrig programmerat kommer tycka att det förstås är en utmaning, men ni som har gjort det innan kanske tycker det. Och det går att lösa dem på olika sätt, men det kan ju också vara så att man råkar lösa dem på ungefär samma sätt. För att det finns ett sätt som är enklast då, ett bra sätt då. Och det är ju helt okej. Men ni får inte dela upp liksom lösningen med varandra. Så jag vill bara säga det. Då gör man ju en otjänst till varandra. Så hjälp varandra jättemycket. Det är jättebra. Ni ska göra det. Och jag blir jätteglad om ni gör det. Men ge inte liksom så här gjorde jag. Och sen så här var en färdig lösning. Det är ingen bra. Och ni hjälper ju inte den personen heller. Det blir bara svårare nästa gång. Då blir det ju att ni får använda all er tid under hela utbildningen för att fortsätta hjälpa den här personen. Och det tror jag inte ni vill heller. Med det sagt, försök att vara återhållsam med färdiga lösningar i alla dess former. Men att hjälpa varandra på ett sådant sätt så att ni hjälper den andra att lära sig. Ni är med på vad jag menar, hoppas jag. Och vad det gäller med kanske enklare uppgifterna så ja, då kanske den här gränsen blir lite flytande liksom. För att... Ja, hur ska jag kunna hjälpa dig utan att säga hur man ska göra ungefär? Det kan bli en sån grej. Men försök då att göra det på ett bra sätt då, så man förklarar och att man liksom så man förstår. Är lab och tutoring sessions samma sak? Ja. Så frågan var då lab och tutoring sessions. Bra. Och bra att du påminner mig. För att jag vet att inte ni hör dem som sitter i salen, ni som är på distans. Jag var medveten om det redan innan, men jag glömde ändå bort mig. Så jag ska upprepa då era frågor. Och glömmer jag det så får ni hjälpa till och säga att jag ska upprepa. Så det var en fråga då var lab och tutoring session, som det var samma sak. Ja, det är det. Och sen har vi en fråga då att inte jag hördes, så det bemötte jag här nu. Och sen så fanns det en
Ja, då kanske det kan vara så. Nu kommer det ju vara, det kommer inte vara samma person som tittar på alla lösningarna. Ni har ju, vi är ju många grupper. Så att vad det gäller de här grundläggande bitarna så, ja, då må det väl vara hänt och ingen kommer någonsin veta det. Men vad det gäller de lite större projekten som kommer lite senare här, så då är det ju ganska osannolikt att det skulle ske. Så att det åker ni dit på. Det vore inget bra. Så det ska ni försöka undvika. Och det är egentligen det är hela historien här med plagiat och sånt. Och att om ni i all välmening hjälper någon annan så kan ni ställa till rätt mycket problem för er själva. För det kommer ju innebära att någon annan sitter med ungefär samma lösning som ni hade. Och hur snälla ni än ville vara så blir det ju, ni åker ju dit på det också. Ni blir ju också neddragna i det. Så låt oss bara försöka vara hjälpsamma på ett bra sätt då, så att vi hjälper varandra och tar det därifrån. Jag tror inte detta kommer vara några problem, och är det så att man är osäker så ställ gärna en fråga. Det är bara att ta upp diskussion i Slack så här. Hur mycket kan jag, eller var går gränsen eller så. Det är bara att fråga. Så löser vi det. Jag har jättesvårt att säga något superkonkret exempel här nu. Men det finns ju enklare uppgifter som man skulle kunna tänka sig att man landar på ungefär en lika, eller kanske till och med nästan identisk lösning. Så är det ju. Ja, 40 precis. Plagiarism, ja precis, och sen läs uppgiften noga då. Ja, så kommer den här då, några frågor. Jag tror att en del frågor kom upp under det här, men är det några spontana frågor? Ja, vad bra. Nej, det är exakt. Det kanske går att hitta på något intelligent sätt att göra det där på lite olika sätt. Man kanske kan bygga en egen klass och liksom. Men nej, du är helt rätt. Print hello world är väl en sån grej som man gör likadant. Men jag hoppas att ni är med på det att just den är kanske så enkel så att det inte går att göra på så många olika sätt. Och det kommer kanske vara fler sådana små smaker. Just det. Och frågan var då om, det här känns konstigt att upprepa din fråga. Så här, frågan var då om Slack, om ni har ett konto eller om ni ska göra ett konto med studentmailen. Ni behöver så här, göra ett konto och ni gör det med er studentmail. Slack, coursepress.lnu.si, den är, alla som har en LNU-adress kan alltså komma in där. Och ni gör den med er LNU-adress, då blir det ju enklare för oss att veta att det är ni som är studenter i och med att det är samma adress och samma ID-nummer i alla andra forum då. Det finns egentligen ingen, det är klart att det skulle gå att göra med vilken adress som helst, men ni kommer inte kunna det om inte en administratör liksom bjuder in er. Så enkelt, ni använder er LNU-adress och ni kan gå till coursepress.lnu.si utan att gå via någon länk, och sen så kan ni liksom logga in med er LNU-adress och det kommer gå det hållet också då. För ni blir insläppta om man säger så med den adressen. Och Slack är ju bra på det sättet, ni kan ju ha en så kallad lösenordsfri inloggning där man kan få sån här magic link då som man loggar in. Det är jättebra för man glömmer gärna de där snabbt. Lösenordshanterare hoppas jag att ni har allihopa, men annars så ser ni till att skaffa en sån. Inte för den här kursen utan bara rent allmänt. Det ska ni ha. Okej, vi fortsätter. Vi börjar egentligen. Jag kommer rulla förbi ganska snabbt med grunderna här och sen kommer vi återkoppla till det något lite senare då. I och med att tiden rullar och att vi ska lägga lite tid på fundamenten hur ni sätter igång då. Men i stort när vi pratar om hårdvara, mjukvara, så hårdvaran. Ja, det är det vi kan ta på. Och mjukvaran är ju det som då vi har lite svårare att ta på då. Men hårdvaran det är ju det är eran dator. Det har vi pratat om processor och minne och hårddisk och skärmen och så vidare. Allt det här är hårdvara. Medan mjukvaran, det är ju det som vi som utför någonting på hårdvaran då. Och den här kursen handlar ju om, ja det är ju mjukvara.
Så hårdvaran är ju någonting som ni behöver för att vi ska kunna programmera Python. Men Python är ju någonting som vi kallar mjukvara då. Och det här finns ju många olika lager av då. Vi pratar om ett operativsystem. Vi kommer ha en kurs i operativsystem. Så gott som alla som sitter här inne i alla fall på de datavetenskapliga programmen och ni andra på elektro och sånt, ni kommer ju inte göra det. Men desto mer man dyker in i det här så finns det ju stora skillnader på vad som passar vad då. Men snabbt egentligen fram till vad Python är för någonting. Detta är ett programspråk som faktiskt går att köra på den mesta typerna av hårdvara. Så ja, ni ser framför er här nu så har en del har Windows-datorer, en del har Mac-datorer och en del möjligtvis kanske kör Linux. Jag ser ingen här inne. Är det någon som gör det? Nej. Det brukar alltid vara någon som är här. Ja. Men Python går ju på alla de här. Det går att köra Python även på embedded devices. Så vi har alltså ja, mindre chip alltså, som inte består mycket mer av en liten hårdvara med en liten ARM-processor. Och det går att köra Python på. På Raspberry Pi så är det också Python, ett programspråk som går. Så det är ett väldigt bra språk och då är det samma språk som man skriver på alla de här olika. Då. Men det är så här, den här kursen då så handlar ju om mjukvarubiten. Då. Ni behöver ju hårdvaran i den här kursen. Vi tillhandahåller ju inte det utan vi förutsätter att ni har en dator. Nog skulle det gå och med en väldigt enkel klient köra alla de här labbarna online för det finns alldeles utmärkta verktyg för att faktiskt skriva kod i molnet numera. Men vi vill att ni gör det på er egen dator och vi vill att ni använder en idé och att ni klarar av att editera en textfil som börjar där. Ska vi se här då. Om vi börjar prata om högnivå och lågnivå. Det här är typiskt ett sånt ämne som vi kommer dyka in i lite senare. Men det är värt att direkt bara reda ut vad vi pratar om när vi pratar om ett högnivåspråk och ett lågnivåspråk. Och det finns en hiskelig massa olika programspråk. Python är ju ett programspråk. Men ni har säkert hört talas om Java och det finns JavaScript och det finns Go och ja, en hiskelig massa. C-sharp och C++. Och. Men det finns ju ett språk också som heter Assembler till exempel. Och beroende på vad det är för typ av språk så kan man säga att det är olika hög- och lågnivå på dem då. Och desto närmare språket är hårdvaran, om man skulle säga, då är det en lägre nivå på språket. Men desto svårare är det för oss människor att skriva och läsa språket. Så vad datorns hårdvara jobbar med, det är ju bara ettor och nollor, det är bara binära tal. Så om vi hade skrivit våran kod med nollor och ettor och vi hade suttit och skrivit noll och noll, vi hade ett tangentbord med noll och etta på, det var det enda vi hade. Och skärmen hade varit en diod som blinkade 0-1. Så. Då hade vi ju, jag vet inte riktigt hur lång utbildning vi hade behövt bara för att göra enklare grejer, men det hade ju inte varit speciellt bra då. Så att desto högre nivå det är på språket kan man säga, desto enklare är det att skriva språket och då behöver man ha någonting som ligger emellan. För datorn, den jobbar ju med noll och ettor. Och då vi kommer in på, som assembly till exempel, ett lågnivåspråk. Och ska man göra saker väldigt effektivt och man har ska optimera en process så mycket som möjligt, då vill man jobba så nära hårdvaran som möjligt. Och då behöver man möjligtvis lägga den tiden på att göra det så effektivt som möjligt. Men det här är mindre och mindre viktigt egentligen med tanke på att datorerna har ju blivit exponentiellt mer kraftfulla med åren. Och numera så kan vi alltså programmera högnivåspråk, alltså Python, på små embedded devices. Vi kan alltså lägga våran Python interpreter, alltså den som tolkar Python-koden och gör om den till binärkod, till program, alltså maskinvarukod. Det kan ligga på ett litet chip som är så här litet. Så vi, där är vi idag. Så att det är, ja, det har ju hänt lite grann de senaste åren. Men här är till exempel bara, ja, om man ska översätta vad datorn jobbar med liksom, från assembly till exempel. Det här är bara beskrivning bara då, men då skulle det kunna se ut som följande då, alltså 01, 01, 01 och så vidare. Och datorn, de lägger ju in de här i olika register då. Det kan också vara värt att nämna här nu är
Och jag lämnar det övergripande eftersom ni kommer dyka ner i detta lite senare i senare kurser. Men vi har ju olika processorarkitekturer också som beroende på vilken processorarkitektur man har så är det ju olika kombinationer av nollor och ettor som händer mot hårdvaran. Och det är ju också det att har man ett högnivåspråk så kanske man inte behöver tänka så mycket på det. För då har man en interpreter, någonting som omvandlar den här koden till maskinkod. Som då, om det är på en ARM-processor eller en Intel-processor, så får ni samma resultat oavsett då. Om ni inte har lärt er att räkna med binära tal så kan det vara en bra övning på matematiken lite senare. Vi kommer väl ta något litet övningsexempel. Men det är bra att ha koll på det. Det finns tillfällen då det inte är så dumt att faktiskt kunna göra detta, både hexadecimala och binära tal. Jag kommer inte gå igenom det nu, vi tar det lite senare som en liten räkneövning. Men det kommer finnas flera tillfällen då det faktiskt är bra. Och framförallt faktiskt om man jobbar med embedded devices. Då kan det vara att man är nere på byte och bitnivå. Om man faktiskt vill veta vad det är för någonting jag skickar iväg då. För man vill optimera det där paketet så det blir så litet som möjligt då. Men vi kan ju, alltså när vi kommer in på variabler sen då så brukar man prata om integers och floats. Det kan vara värt att nämna redan nu då. Att en integer, det är alltså en heltalssiffra. Och det är alltså en integer, inte 1,1. Det är en float. Och flyttal då, det är alltså ett tal med decimaler efter sig. Men det går att göra lite räkneövningar med Python. Där man faktiskt kan ta ett flyttal minus ett annat. Och man tycker att rent matematiskt så borde ju detta bli exakt det här talet. Men ni får upp en massa decimaler efter. Det är för att datorn, den sparar allting i sitt minne i integers. Det betyder att om du ska spara ett flyttal så har det en viss upplösning. Så att inne i datorn så är det faktiskt inte riktigt exakt det ni skriver på skärmen. Oftast har det ingen praktisk betydelse, men det kan ha en praktisk betydelse. För det kan ju bli någon liten decimal fel om man gör lite större beräkningar. Så därför det är bra att ha koll på talsystemen. Och snabbt beskrivet här då att jag menar, vi har most significant digit och least significant digit beroende lite på var någonstans man börjar räkna. Men om ni har ett tal som 100 till exempel så har vi en etta och som två nollor efter. Då kan man ju, första ettan, den är så värd mer än den sista nollan då. Den är ju värd ett hundratal och sen så har du tiotal och sen så liksom ett då. Och det är likadant med binära tal då. Att beroende på var någonstans, i vilken ordning det kommer då. Problemet här är att det kan ibland vara omvänt när det gäller binära tal. Så man behöver ha reda på hur de här ser ut. Om det är i början eller slutet, den most significant digit här. Det finns två olika system där. Det kommer ju till sen, men i stora drag så är det ju bara en kombination av 1 och 0. Och när vi har talbasen 2 då, så om vi har en etta så är det ju 1 och har vi en nolla så är det 0. Det är mycket enkelt när vi börjar där. Slår vi ihop två stycken då så betyder ju det att om vi har 0 och sen så har man 1. Då vet den första då, om vi nu börjar med att den första skulle vara most significant digit då, så är det 0 och 0 och sen 1. Men då betyder den ettan och möjligtvis 2, då har man 2 helt plötsligt från båda ettan och nolla då. Vi gör lite övningar senare med detta. Mycket enkelt om man väl har satt sig in i det. Varför jobbar datorer med bitar och bytes då? Ja, det går snabbt och enkelt. Det handlar ju bara om att man har av- och på-positioner inne på transistorerna i maskinen. Och en etta och en nolla, det kallas ju bit. Och 8 stycken av dessa kallas byte. Och har vi då 8 stycken bits så kan vi alltså representera 256 olika kombinationer.
Och ja, många är bekanta med det här. Man vet hur stort minne man har på datorn, hur många gigabyte minne man har på datorn och hur många terabyte. Och ofta vet man hur snabb internetuppkoppling man har. Där räknar man bits för den delen. Det är inte riktigt vad det brukar vara, en faktor på 1024 då, så det är men ungefär då 1000. Och detta brukar inte vara några större konstigheter som jag ser det. Vi går in på text encoding, och det här är en grej som vi också kommer upptäcka lite senare när vi börjar jobba med text. Men all text som ni skriver i er texteditor, den måste ha en encoding. Och det betyder att när ni skriver ett tecken på datorn, och i detta fallet nu då står det Hello Sweden här, då är det här tecknet H. Det representerar alltså en siffra för att datorn ska veta att det är ett H. Så det som egentligen är, då är det siffran nummer 72 då som representerar detta. Och pratar vi om UTF-8 eller om vi pratar om alltså, ja, jag tror att alla era texteditorer inställer på UTF-8 då. Då har ni 256 stycken kombinationer att jobba med där då. Det går att hitta på rätt mycket. Men det kan komma i rätt många olika situationer där man får textfiler då som är kodade i ett annat format. Och just siffran 72 för H där, ja, det kommer nog aldrig vara ett problemtecken. För allting som befinner sig under 128 är liksom sällan några problem. Alltså vi pratar om ASCII-tabellen då, den går upp till 128. Det är liksom väldigt safe att jobba inom då. Men annars så kan detta vara ett problem. Så att man behöver ha koll på det, att en textfil är inte en, det är liksom inte texten där, utan det är faktiskt så att man skriver ner representationen av siffror på datorns hårddisk. Och när ni öppnar upp den här filen så måste det här textprogrammet som öppnar upp det veta hur den ska presentera det för er på skärmen. Det är inte säkert att det blir rätt. Och ni har ju alla sett att det blir lite konstiga tecken någon gång när ni öppnat någon textfil, eller många har säkert gjort det. Och likadant om man går in på en webbsida av det. Ja, webbsidan råkar vara på kinesiska och ni har helt enkelt inte rätt encoding på då. Då kan det komma upp lite allt möjligt knasigt då. Och det här märker ni också av i Word till exempel. Ett bra exempel är om ni har ett teckensnitt som kanske inte innehåller alla symboler som ni behöver. Då kan det komma upp en sån här ruta eller ett frågetecken då. Då pratar vi på en högre nivå, för Word har ju möjligtvis. Principiellt är det ungefär samma sak då. Och när vi jobbar med kod så kommer vi ju alltid jobba i en textfil. Och med detta vill jag ha sagt egentligen är bara att man är noga med att man har en rätt encoding. Jag är ganska säker på att alla här nu kommer se längst ner i högra hörnet på er VS Code att stå UTF-8 då. Då är man så gott som safe, då behöver man tänka på det. Men skulle ni upptäcka att det blir något problem på något sätt, framförallt då om man ska skriva lite svenska tecken och sånt, och då ska man liksom börja reda liksom lite i vad detta kan detta vara någonting då. Ja, jag tänkte så här att vi tar en liten kort paus. Så då trycker jag på knappen här, 5 minuter.
och då är det lugnt. Ja. Då får vi över, då bara flyttar vi dig på en lista liksom. Ja. Men, Nu är nog, ja nu är jag live. Det här är ju livsfarligt, för jag gick och pratade i korridoren, så det betyder att ni som är med här nu, ni fick ju höra vad jag sa där ute. Ja, det var nog ingenting. Det var nog ingen fara. Jag hoppar över några slider här, så jag ska återkoppla till dem sen, för jag känner att tiden börjar liksom bli lite tajt här. Men egentligen bara, varför lär vi oss att programmera? Jag tänkte det kan vara värt att prata lite om varför vi har den här kursen och varför vi lär oss programmera. För er som läser mjukvaruteknik eller programvaruteknik eller datateknik och så, det är möjligt att ni kanske har en rätt bra uppfattning om varför ni lär er programmera. Så det, vi kan inte utveckla den biten då, för ni kommer jobba med bland annat detta då. Men vi har ju en del studenter på, eller en hel del studenter på en väldigt massa andra ingenjörsprogram här i Växjö, framför allt. Och då kan man undra då varför man läser en grundläggande programmeringskurs. Men det är så idag att som ingenjör idag så är det faktiskt väldigt stor del programmering generellt. Ni kommer lära er modellera system, ja? De första assignments, ettan, tvåan då, det gör ni alltså på labbtillfället. Och då om man inte, om man vill, om man är på distans, ursäkta, jag repeterar inte frågan, hur ska man redovisa assignments? Precis, om man är hemma. Ja, då gör ni så att ni skickar ett mail till den supervisorn, den läraren i den gruppen ni tillhör. Och skulle ni tillhöra Ola Flykts grupp till exempel, och det står ju på Moodle, då skickar ni ett mail till honom och skriver att jag vill göra min labb hemma. Och efter det så sätts ni i kontakt med, det må vara en av amanuenserna, bokar en tid och ni gör detta då över ett videomöte. Enklast skulle jag tro är att man gör det via Slack. Ni har en ganska väl fungerande videofunktion även den då. Hoppas att det var svar på frågan. Ja, och vi fortsätter med varför vi lär oss programmera. Ja, vilken typ av ingenjör ni än är så skulle jag nog tro att det, man ramlar in i det att man ska lösa problem. Och det kan ju vara att man ska räkna på hur hållfast en balk ska vara. Eller hur mycket värme ett hus släpper ut eller inte. Eller att man ska räkna på hur man kan optimera verkningsgraden på en gasturbin. Hur mycket gummi som nöts ifrån 1000 mils körning med den nya gummiblandningen. Ja, det går, alltså alla de här typerna av problem som innehåller beräkningar, så använder man datorhjälp när man räknar. Och vad är det, på vilket sätt räknar man? Ni sitter inte med med penna och papper. Det kan man göra när man skissar på problem och man ska förstå konceptuellt och så. Men när ni gör beräkningarna så görs ju detta med en dator. Och ni kanske vill göra beräkningarna flera gånger. Och då kommer ni landa i att det ofta är ett program som ni behöver skriva för att lösa beräkningarna. Och när vi pratar om program i den meningen, när vi löser beräkningar, då är det oftast inte ett program som kanske har någon fancy graphics eller det kanske är färger och ena med det andra. Utan det kan mycket väl vara ett skript som möjligtvis har lite inputs längs vägen eller så att man läser in en fil och får ut ett resultat eller någonting sånt då. Men det är likväl är det programmering. Så därför är det ju väldigt, väldigt grundläggande kunskap att man kan programmera. På ingenjörsutbildningar runt om i världen och i Sverige så brukar just den här allmänna kunskapen att programmera brukar man göra med, det brukar MATLAB är liksom ett väldigt, väldigt stort språk. Som många ingenjörsutbildningar och även används i Växjö också för den delen. Jag tror Skog och Trä använder MATLAB till stor utsträckning, maskinteknik fortfarande. Men Python har börjat komma in som en liten sidestepper här, inte bara liten utan nu är det faktiskt så att Python används på väldigt många stora universitet runt om i världen. Även för
liksom icke-programmerare, alltså för data science. Alltså man använder det för att lösa problem. Python har en otrolig fördel. Det är en jättestor fördel är att det inte kostar massa pengar. Det betyder att det språket ni lär er på universitetet nu, oavsett vilken arbetsplats ni landar på sen, så kan ni alltså använda detta utan att ni behöver be om en licens på en programvara som kan kosta 50 000 det första. Nu är det så att om ni skulle landa med att ni sitter framför en MATLAB-station som är väldigt, väldigt vanligt då fortfarande, så att MATLAB används jättemycket fortfarande inom industrin. Och det finns ställen där MATLAB är det enda, alltså det finns så pass väl utbyggda bibliotek och så vidare. Men steget mellan MATLAB och Python är väldigt litet. Kan ni Python så är det ett väldigt litet steg över till MATLAB. Syntaxen i Pythons NumPy och som det är faktiskt mycket inspirerat av MATLAB. Man försökte att det skulle vara likt då. Nu kommer vi inte jobba med NumPy i detta då, men jag nämnde i alla fall någonting här som ni kommer att komma i kontakt med. Men just ni som då kanske går med på allmänna ingenjörs, ni kommer jobba med det helt garanterat. Men det är också inte bara det att ni kommer jobba med programmering, utan det handlar också om att man ska kunna tänka och lösa problem. Så även om ni aldrig någonsin jobbar med att programmera, så hävdar jag att kunna programmera är en jättevärdefull kunskap. Och just det att man är tvungen att skriva exakt så som man vill. Det ni gör på er kod utförs ju inte bara ungefär utan exakt. Man behöver vara väldigt noga när man gör detta. Och det kommer ni märka att det räcker ju att ni slår ett litet tecken fel så kraschar ni allting. Nu finns det goda hjälpmedel för att se till att inte saker händer på det sättet då, men man måste vara väldigt noga. Och ska man förklara vad man har gjort för någon annan, att ni skriver ett program och ni ska förklara för någon annan, det är också en väldigt, väldigt bra övning. För det som ni tycker är ett självklart sätt att lösa ett problem på, det är inte alls säkert att någon annan tycker att det var det. Så här hade inte jag tänkt. Jag hade gjort på detta sättet. Så att man får lära sig att skriva kod och förklara och dokumentera kod, det är, tror jag, eller jag är helt övertygad om att det är en väldigt, väldigt nyttig erfarenhet och kunskap. Så det var ett litet sånt brandtal bara om för er då som inte då ser att ni ska bli programmerare i framtiden. Ni kommer med största sannolikhet jobba med programmering i någon form om ni är ingenjörer, även om ni inte jobbar inom IT. Och det är ju egentligen, jag hade väldigt mycket med maskiningenjörerna på Lund när jag pluggade, när jag gjorde min doktor, så var jag där nere. Och jag skulle inte tro att de jobbar lika mycket med programmering som en programmerare gör. De bygger sina hiskeliga stora MATLAB-program då för att räkna ut den optimala vinkeln på någon liten skovelhjul någonstans i någon liten turbin då. Men det de egentligen gör är att lösa problem med programmering. Men då är det ett verktyg. Man använder detta som ett verktyg då. Och just att optimera kod och sånt, det blir ju aldrig så viktigt när man ska göra beräkningar som tar dagar eller veckor. För det kan ju hamna i de bitarna. Ja, men vad Python i alla fall då. Varför lär ni Python? Varför lär vi oss inte någonting annat? Ja, det var inte så länge sedan som man lärde sig någonting annat när man började första året här i Kalmar och Växjö. Och då var det Java. Och nya programspråk kommer. Och jag skulle bli förvånad om det är Python som gäller om 10 år. Jag vet inte, kanske är det så. Men nu är det ett av de hetaste programspråken. Och vad är det som driver detta då? Är det akademin eller är det industrin? Ja, alltså Python, det har ju funnits i nästan 30 år. Det är 28 år gammalt tror jag. Någon får gärna smäcka mig på fingrarna om det. Om det skulle vara 29 så har jag väl kanske fel. Men det är runt den åldern. Och det skapades som ett språk för att det skulle vara enkelt att läsa och enkelt att komma in i. Så att, alltså det är enklare att skriva ett Hello World-program i Python än att skriva det till exempel i Java. Och även om Java också är ett högnivåspråk då, så är Python oftast mycket enklare. Så det är enkelt att komma in i. Men det stoppar inte där. Det är inte bara att det är enkelt att komma in i. Så det är bra för nybörjare. Ja, en fråga. De ser inte PowerPointen.
Då ska vi se, då trycker jag på en knapp och då ska vi se om PowerPointen dyker upp. Nej, inte än. Nu trycker jag på knappen en gång till. Nu tror jag att den kommer dyka upp. Okej, ni som inte såg PowerPointen, ber om ursäkt för det. Jag tror inte ni missar det jättemycket, för jag har ju pratat utifrån den här och ni kan ju alltid läsa lite snabbt nu när ni ser den. Och nu ser jag att den syns också. Men Python som programspråk då, gjort för att det skulle vara enkelt. Men numera så är det inte bara om enkelhet, utan vi har ju till exempel Google har ju anammat det här språket. Det är väl en av anledningarna till att det är så otroligt populärt idag. Men om vi tittar på en av de stora, om man säger så, heta sakerna som händer varje dag i världen här nu med maskininlärning, artificiell intelligens, så är ju många av de här biblioteken och dokumentation, det är Python. Vill ni göra en karriär inom machine learning, AI, ja, då är Python the way to go. Och det är inte det enda, det finns massa olika programspråk att bygga detta i, men Python är liksom ett väldigt generellt språk som kan täcka alla de här bitarna. Så det är inte alls omöjligt att börja som ett nybörjarspråk och sluta och liksom använda det i sin karriär då. Och numera så programmerar man också Python på embedded devices, vilket är rätt fantastiskt. Detta, vi pratade bara om några år sedan. Jag tror detta var för 2 eller 3 år sedan. Så gjorde man inte det. Så vi liksom, det går snabbt. Så vi kommer till exempel i vår projektkurs lite senare så kommer vi så använda Python också för våra embedded devices. Vi kommer använda Arduino också, men också Python då. Så ni kan göra allt. Till exempel om ni ska programmera för webben, Python. Om ni ska göra scientific computations, ja, Python. Alldeles utmärkt språk för det. Och det går att göra spel i Python. Dropbox-klienten tror jag, som många vet, så där, den, jag vet inte om den är där nu, men jag vet att det utvecklades från början i Python. Missilsystem. Jag vet inte om man gör det i Python, men det, programmering är ju i alla fall så pass generellt då, så att det är någonting som ni bör kunna oavsett vad ni landar på efter den här utbildningen då. Och jag brukar säga, vilket är det bästa programspråket då? Det är väl det som ni kan bäst då, har bäst, alltså gör det ni ska göra på bästa sätt då. Så det, jag tror inte att man kommer kunna få svar på frågan vilket som är bäst då. Men jag skulle nog vilja hävda att Python är väl, tycker jag, en av de bättre språken att börja med, och man kommer väldigt, väldigt långt och det går ju väldigt mycket. Så det är ett väldigt, väldigt brett språk. Och det har stöd på så mycket olika typer av maskiner så man är väldigt, väldigt begränsad. Men ska man göra de absolut snabbaste beräkningarna och så, ja, då kanske man ska ner på lite lägre nivå. Alltså ska man skriva ett spel och man vill att det ska rulla bra i högsta grafik och man ska integrera med drivrutiner och sånt. Nej, då gör man nog inte det i Python. Men vissa grejer gör man i Python. Och Python är ju ett väldigt populärt språk numera, om man säger så. Och slut på, innan jag tar slut på det här med programspråk, är att har ni lärt er ett programspråk så är det väldigt lätt att lära sig ett annat. Det är inga konstigheter. Jag började lära mig MATLAB. Eller ja, det var ju, första gången jag skrev någonting var ju Quick Basic. Men det var ju, jag har ju redan avslöjat min ålder, men det var ju när jag var lite yngre då, när jag var tonåring. Då satt jag och programmerade Quick Basic. Då fanns inte Python. Och det kanske fanns förresten. Jag visste i alla fall inte om det. Så kan man ju säga. Och vi skippar 10-minute break och nu kommer återigen lite av de här sakerna som jag pratade om alldeles nytt då. Någonting som jag ska trycka lite på här, för ni kommer komma i kontakt med det då, det är Python 2. Och 3. Det händer någonting med Python-versionerna, alltså att man har en sån här kallad breaking change då, att version 3. Jag tror det började med 3.5 om jag minns rätt då, från 2.7. Då var det så mycket ändringar så att den koden är, alltså skrev man någonting i Python 2.7 så är det inte kompatibelt med 3. Efter.
det kan vara värt att veta om ni någon gång liksom installerar ett system, så ofta innehåller faktiskt fortfarande, kanske i de nya distarna på Linux, jag har inte kollat, men det var inte så länge sedan, så brukade det komma en Python 2.7 installerat. Och varför kan man undra? Varför har man kvar den här Python 2.7 när det liksom finns en nyare version? Det finns ju fortfarande en hel del kod där ute som behöver ha den här gamla versionen för att det ska fungera. För man orkar, eller liksom orkar man inte tid och det funkar. Don't break and, liksom, rör ingenting som fungerar. Så det, ni kommer möjligtvis komma i kontakt med att det finns Python 2.7. Programspråket är väldigt lika. Det är vissa grejer som har ändrats. Om man skulle ta Hello World-exemplet i gamla Python så skrev man print och sen inte några parenteser. I nya så använder man parenteser. Det är väl liksom ungefär den som är skillnaden då, om man skulle ta det exemplet då. Men det finns ju förstås många mer skillnader. Men får ni fråga vilken version ni ska installera, så är det 3.8 som gäller nu. Men även om det skulle ligga på 3.5 så skulle det fungera likadant, för det har inte liksom hänt så mycket då. Ja, och det är ju ett gratis programspråk då, och det är enklare om man säger så. Generellt sett brukar man säga att det är enklare. Någonting som Python har som inte så många andra programspråk har, jag vågar inte säga vilka små, men alltså det är någonting som heter white space. Alltså Python är väldigt känsligt, eller inte bara känsligt, ni måste veta om detta. Och det är white space. Och vad white space är ju alltså när ni trycker på er spacebar, eller ni kan trycka på tabben också. Men alltså intendation är väldigt viktigt. Alltså om ni skriver en loop eller en funktion eller någonting, så är det ett sätt för att berätta i programmet att här händer någonting under någonting annat. Vi kommer titta på detta sen då. Men många programspråk har inte det på detta sättet. Utan då brukar det vara curly brackets och det är kolon. Och det kan vara se ut på olika sätt då. Men detta är väldigt speciellt för Python då. Och detta gör att det blir enkelt att läsa. Men alla är ju inte jätteglada i sättet. Det finns ju de som är motståndare till detta som allting då. Men det är enkelt att läsa. Och där står det my opinion and many agree. Och då vill jag säga då att den opinion som står här då, det är Jonas Lundberg. Men jag håller väl med, får säga så då. Many agree. Är väl det. Python då, för små program och prototyper. När ett projekt börjar växa och det blir större. Så ja, då kanske man har något mer ändamålsenligt. Jag tror att det här är inte en hel sanning. Jag tror att det går att hitta massa exempel där det är större också. Och vill ni sätta er in i Python och ni är också intresserade av hemautomation, så kan jag ju rekommendera att ni installerar Home Assistant på en liten Raspberry hemma och sånt. Och det är skrivet i Python, ett stort open source-projekt. Och det fungerar ju snabbt och bra, även på ganska liten hårdvara faktiskt. Och det finns spel som är skrivna i Python, så det går alltså att göra spel i Python. Det är inte ett programspråk som bara går att använda för skriptande och sånt då. Men ja, det går att göra det. Det går att lägga in, det går att få Python att styra Excel om man nu skulle tycka det är kul, till exempel. Och här är bara som ett exempel då, om man jämför Java och Python då, så den övre programbiten här nu då visar att just Java där, de här två programmen gör samma sak. Det är första övningen i alla programmeringskurser är att skriva ett Hello World-program. Och då kan man ju se att den nedre delen här, den ser ju trots allt lite enklare ut. Det kan vi hålla med om. Och mycket enkelt när man börjar med Python-programmering då är att man använder egentligen det här likhetstecken som att definiera då en variabel. Så att i detta fallet, och många känner igen detta, har man läst tekniskt på gymnasiet, så kommer man ihåg sina miniräknare när man hade, och man kunde skriva att någonting var lika med en variabel, och sen så var den där i minnet och sånt. Och det är ju i princip det ni gör här också då. Och programmet som vi ser bakom här nu, den kommer visa summan här av A plus B då, så 10 plus 15 då. Och vill ni ha reda på svaret, så kan ni ju ta reda på det genom att skriva det här programmet. Det så kan ni ju räkna själv också. Viktigt här är att den här hashtag-symbolen som ni ser där, den här skiljer sig i olika programspråk. Python har den här hashtag-symbolen, och det är alltså för att kommentera kod. Så allting som är bakom en sån symbol
det läses inte av interpretern. Och när jag säger interpreter, det är alltså ett programmet. Det ligger alltså på er Windows-maskin, så ligger en fil någonstans i systemet som vi kommer installera, som heter python.exe, eller så kanske den heter python3.exe. Och det är den här filen som man kör tillsammans med er textfil. Så man kör det här och så säger man att läs den här textfilen. Och det som den här Python-programmet gör, det är precis det jag pratade om innan. Den tar ju texten, er Python-kod, omvandla den till kod som kan då utföras på datorn. Kort sagt. Och beroende på vilken hårdvara ni sitter på så kommer den här Python-interpreten förstås vara olika. Men inputen kommer vara likadan. Er textfil kommer vara likadan. Er kod. Och det är också det som är en väldig fördel. Så det är väldigt snabb utveckling på det sättet. Att ni skriver ett program. Ni kan trycka på kör. Och sen så får ni ett resultat med en gång. Skulle ni skriva i ett annat programspråk, till exempel om ni skulle skriva i C-sharp eller C++, då behöver ni ofta kompilera koden. Och det betyder att ni använder en kompilator för att göra den här koden till en exekverbar fil som ni sen kan köra. Och det går ju, i realiteten så är det ju det som Python-programmet gör, men den gör det med en gång. Ni kompilerar ingenting, ni har kvar en textfil. Men det är klart att i realiteten så gör den det, men den gör on the fly då. Och det gör ju att Python-programmen då blir väldigt enkla och snabba att lära sig och jobba med på det sättet. Ska vi se, jag tror att jag hoppar lite grann här nu. Och nu ska jag hoppa till så här. Och då har vi en Getting Started Recommended Approach. Och varför jag hoppar den här slidar här nu är bara för att jag känner att jag börjar få tidsbrist. Och det viktiga här nu är, som jag ser det, det är att ni kommer igång. Ni har en dator och ni bör kunna skriva ett enkelt program på den här datorn och få det att någonting ska hända. För om ni inte kan det, då får vi ju börja lösa det så snart som möjligt, för annars så blir det väldigt svårt för er att göra labbarna. Och det blir svårt för er att följa med kursen. Ni kan. Och nu säger jag att detta är den rekommenderade vägen. Om ni alla följer den så blir det ju enklare för oss att hjälpa varandra. Men det är inte den enda vägen. Och jag vill bara nämna det, så att det liksom, annars är det alltid någon som kanske säger att ja, men jag vill lägga in Python från python.org och det går alldeles utmärkt. Men den här är en ganska bra väg, skulle jag vilja säga. Jag använder denna själv. Och framförallt ska jag väl säga då att ni som då tillhör icke-datavetenskapliga ingenjörsprogram. Det här är den absolut rekommenderade vägen för er. För det här är alltså en data science-plattform. Och det som det här företaget, för det är ett företag, de tar inte betalt för det här. Där man kan hämta hem den här community-varianten helt gratis. Och det är ingen reklam och ingenting sånt. Men det ni gör är att ni rullar in här på anaconda.com. Och sen hämtar ni den här individual edition, och sen så är det bara att tanka hem den. Och det kommer en installer med där. Nu har jag redan gjort det, så jag hoppar där för stunden här, men ni kommer göra det. Och det fungerar för alla tre stora operativsystem, så Windows och Mac och Linux har den en installering för. Det som kommer hända när ni har gjort det, nu ska vi se här om jag det är att ni till exempel kommer åt deras package manager. För det kommer egentligen inte så mycket att bry sig om nu. Jag bara nämner det. Men det finns hiskelig massvis med paket man kan installera för att göra olika funktioner. Om ni vill till exempel göra en snygg plott. Ja visst, nu kan ni ju sätta er och skriva ett program som gör de här. Men det finns ju, det finns någonting som heter matplotlib till exempel. Och det finns en hiskelig, NumPy pratade jag om innan. Om ni vill köra maskininlärning så jag skulle kanske inte rekommendera någon att börja med att skriva den koden själv, utan då har ni ju program för detta. Då har vi scikit-learn till exempel. Så. Och någonting som utmärker Anaconda, det är att de har en egen package manager. Och jag bara nämner det här, ni behöver inte hålla på och greja med det, men den heter Conda. Och traditionellt då så har vi annars den som heter PIP, och den ligger med också. Så man kan använda bägge. Men Condan är ganska bra. Den fungerar ungefär lite som
APT-G1 i Debian och Ubuntu, så att det är en ganska bra, den har koll på lead dependencies och sånt då. Men det hänger med i alla fall. När ni installerar den här Anacondan, ska vi se så jag kan få upp. Ni får med någonting som heter Anaconda Navigator, en litet grafiskt interface. Ni behöver egentligen inte lägga så mycket tid på det, för att nu är vi mer inne på att ni ska få en Python-installation som någonstans finns på er dator i er PAF. Men jag ska bara visa den hur den ser ut. Nu håller den på och jobbar här. Och sen får passa på och ställ frågor nu när jag ändå får den här på laddar här. Så att, min dator är inte så snabb som jag vill att den ska vara, så jag ska försöka skaffa en lite snabbare. Ska vi använda det här nu, här och nu? Nej, ni behöver inte göra det nu, utan häng bara med här. Så, ja, för ja. Det är 3 timmar tills det här är nedladdat, så tror jag inte. Nej, så länge vill inte jag stanna kvar här. Utan vi förbereder lite bara nu så att ni har koll på vad ni ska göra. Och det tar lite tid för mig att ladda upp den här. Så jag lägger ner den så länge. Men jag vill bara nämna att den icke-rekommenderade vägen, som förstås ni kan göra också, och det bör inte heller vara något som helst problem, det är att ni går till python.org och tankar hem den då. Ja. Jag kanske gör mig ett misstag när jag säger att det finns 2 vägar, men gå till Anaconda, tanka hem den, installera den, och installera den när ni får frågan, som för alla users på datorn. Ofta brukar ni bara få klicka i, bara för mig eller för alla users om ni har en Windows-dator. Nej, du kommer att ha 2. Ja. Ja, det spelar ingen roll. Så att om ni har laddat ner den andra från python.org, och det var frågan nu då, och det jag upprepade, känner mig som, jag kommer bli mer van vid det här sen. Men då gör det ingenting, för då kommer ni ha 2 installationer. Och det går att ha flera. Det vi pratar om Python-installationen nu, det är ju ett program som ligger på datorn. Och det är om de skulle ligga på samma ställe och brottas om samma plats då, som det skulle kunna vara ett problem, men det kommer inte hända. Anaconda-installationen lägger sig i en mapp som heter Anaconda som standard då. Och lite beroende på om ni har Windows eller om ni har Mac, så ser ju sökvägarna lite olika ut. Men så här ser den här Anaconda Navigator ut. Och jag bara visar den här för att det finns någonting som heter Jupyter Lab, och det finns något som heter Jupyter Notebook, som är otroligt populärt numera. Och jag använder det jämt. Så det vill säga att när du håller på med dataanalys och du ska göra göra en snygg framställning och analysera data, då är det ett jättebra sätt. Och just när man håller på med maskininlärning och big data och de bitarna. Och det är egentligen bara ett gränssnitt framför Python. Alltså det man kör, det är webbläsaren. Så klicka gärna runt och titta på det. Men med det sagt, vi kommer inte köra labbarna genom det. Det hade gått alldeles utmärkt att göra det. Och varför då? Jo, vi vill att ni ska hantera en texteditor. Alltså vi vill att ni ska börja där. Så klicka gärna runt och se vad man kan göra. Ni ska vara duktiga på allting. Men när ni gör labbarna nu så är vår rekommendation att ni kör VS Code. Och faktum är att den ligger bandlad med Anaconda-installationen, så ni skulle kunna köra den därifrån. Men annars så ser ni bara till att hämta hem VS Code på dess hemsida. Och nu står ju Microsoft bakom detta. Det finns alltid en viss skeptisk mot Microsoft-program, men den här är bra. Den är jättebra. Och den används jättemycket inom communityn för. Ja. Ja, det här är en annan. Bra att du sa det. För Visual Studio Code och Visual Studio Basic eller Visual Studio. Liksom. Ja, det finns ju. Den är ju kanske lite större. Den innehåller lite mer och den innehåller debuggers och det ena med det andra. Och så. Ja, det kan man säga. Det som är den stora fördelen med VS Code, det är att det här är liksom i grund och botten en texteditor.
Och sen så kan man lägga in en hiskelig massa extensions. Ni kan konfigurera den här och göra den jättehäftig och göra den precis som ni vill ha den. Men om ni hade kunnat göra era Python-program i Notepad på datorn och sen spara det som en vad ni vill döpa den till och sen .py. Så, och sen skriver ni i kommandoprompten Python och sen ert filnamn och sen kör ni det. Det är inga problem. Det är så simpelt. Det är liksom, när ni kör VS Code så är det lite det här vi vill att ni ska känna då. Men nu är det så att den har ju massa extensions i sig. Och den har en extension som ni går in på. Nu ska vi se så jag hittar rätt. Och jag kan ju faktiskt erkänna här nu att jag brukar använda Atom. Jag vill knappt nämna det här nu för då kommer väl några att tycka att varför gör du inte det nu då? Där vi ville ha en enad idé här då. Men jag har tidigare, om man säger så, använt Atom liksom där. Och det är också en bra kodeditor då. Men om ni går till extensions så kan ni till exempel söka, nu har jag redan installerat den. Men om ni skriver Python där. Så jag tror mitt internet här nu är fasligt slött här nu. Så det ska gå mycket snabbare. Då kommer det komma upp då. Men om jag vill göra en ny fil. Då ser det ut på detta sättet. Och jag har lite olika flikar här uppe som jag kan jobba i. Jag kan också jobba i en mapp så jag kan liksom ha flera stycken filer. Jag har mitt projekt här som jag har skrivit program och jag har många programfiler. Så kan jag ganska enkelt sätta dem i en mapp då. VS Code har också extensions för GitHub. Och ni kan alltså jobba med hela ert utvecklingsprojekt och göra allting i VS Code då. Så det är ett väldigt bra verktyg om man börjar använda det. Men som ni ska göra nu så ska ni använda det som en texteditor. Och då, om jag ska köra mitt print hello world här, skriver jag print. Det är bara för att det ska vara pedagogiskt. Så använder jag situationstecken. Och ja, kan ju skriva här nu då. Så att alla som läser det här nu då vet att det är mitt Hello World-program här då, men det kommenterade ut då. Men nu så är det bara en textfil, jag har inte sparat den här. Om jag nu väljer att spara den här och jag lägger den bara hello.py. Det är standard då när vi pratar om Python-program, så .py då är det Python. Och när jag sparar den nu, då är det ja, så smart, eller man kan säga att den borde ju kunna förstått det innan då om den hade varit jättesmart, men nu när jag sparar den som PY, då märker jag min VS Code där att ja, men det här är nog Python du skriver. Hade jag sparat det som .js, då hade den nog tänkt att ja, men det är nog JavaScript du skriver. Och då, om ni inte har till exempel, nu säger no Python interpreter is selected här då. You need to select Python interpreter. Ja, det är ju då att den hittar bara inte min Python-installation. Varför den inte gör det nu, det är liten, det är den här live-demo-effekten här nu, för det har funkat alldeles nyss. Men jag bör nog kunna trycka här och sen ska vi se. Ja, precis, jag hade ju hittat. Jag har lite olika. Och du, din fråga här då, om jag har två installationer. Ja, då bör nog dyka upp bägge de här då. Men om jag nu skulle vilja köra den här i 2.7 då, för jag har faktiskt en environment, en virtual environment på min dator med 2.7. Ni kan skapa hur många ni vill. Ni har installationer som går att göra. Men annars så väljer jag, ska vi se, 3.7 där. Och sen så står det linter pylint. Ja, det till och med den föreslog här nu att det kan vara ganska bra att installera den. Och då gjorde den där åt mig. Och om jag nu vill köra den här, så gjorde jag det nu och då ser ni att det dök upp där Hello World där nere. Och det om ni tittar på vad som händer här nu, så ser ni att det är en lång sökväg här. Där står det environment user bin Python free och sen står det så att det här är då alltså den executable då som, och det kommer se olika ut på er dator beroende på var er Python ligger någonstans och så. Jag tror jag går ut i bild här nu så att jag får väl vara lite pedagogisk och stå där jag syns då. Där. Jag måste stå här alltså. Ja.
Och sen ser ni någonstans här, ska vi se, det är ja, lite inställning av grejer på vägen, jag är inte exakt på. Ja, det ligger en debugger med i VS Code och det var det som rullade in här då. Så det här ser lite mer ut än vad det borde vara. Men det viktiga är att vi har den här biten, Python Free då. Skulle kunna heta Python också, men ofta har man Python Free när det är, vi pratar om Python Free. Och sen ser ni min fil här då. Och detta händer väl två gånger nu då, uppenbarligen. Och sen ser ni min output från mitt program här då, som jag gjorde. Så där har vi det första Python-programmet då, Hello World. Och jag trodde att det här var väl en assignment ni skulle göra. Så ja, attans, nu har jag gett er lösningen på det här då. Men det är liksom, ja, nu har ju jag visat hur man gör, det var ju dumt. Ja. Vad heter det? Så det där är själva, som man säger, prompten där, själva kodningen, alltså det var, man ska säga, resultatet av kodningen kommer fram. Jag tänker, det är ingen sån CMD, tänker jag, på det jag har gjort innan. Ja. Alltså, nej, alltså grejen är, det ni ser där nere nu, ja, det är ju kommandoprompten. Den är inbyggd. Ja, okay, det är okay. Så det som vi ser här nere nu, och det är ju en bra fråga. Alltså om jag skriver LS här nu, så jag vill gå till min, här, min hemkatalog. Så det här är ju min kommandoprompt som jag har nere. Så det är ingen skillnad, det är bara att den presenteras i Visual Studio Code. För enkelhet då. Och jag kan, om jag vill här, kan jag ha flera prompter. Jag kan ha alltså flera terminaler öppna här. Ja, så den är bra. Och det finns massvis med guider och så på detta. Så att det finns liksom ingen gräns egentligen för hur mycket ni kan göra med det här verktyget. Det finns en ganska bra, ni kan hämta hem då på, ni går in på VS Code och sen så skriver ni key shortcuts. Då finns det såna här, de är bra att lära sig. Så ni inte sitter och klickar för mycket överallt då. Ja, en fråga. Ni gör dem under laborationen. Ja, just det. Ni gör assignments under laborationen. Frågan var då om man gör dem hemma. Och gör ni dem hemifrån då, så bokar ni ju en tid och gör dem. Det blir som om ni skulle varit på plats, fast ni gör dem liksom med någon online. Och man kan ju undra då varför man vill ha den här. Alltså vissa grejer kan man tycka då att det här borde jag bara kunna skicka in eller så. Men det är ju vi vill liksom vara med, vi vill kunna diskutera, vi vill kunna, man kan göra saker på olika sätt. Och Hello World-programmet här kanske inte ens har hänt mycket att diskutera, men det kommer några assignments sen där man ändå kan göra på lite olika sätt. Och just att man kan få någon feedback. Ja, du gjorde så. Okej, men du kan ju tänka på att göra så här istället då. Så det är det vi vill uppnå. Så det betyder inte att det kanske inte är jättesvårt, men vi vill ändå ha med den biten. Vi vill inte missa den då. Så att ni som sitter på distans, ni ska se det som om ni hade träffat någon, fast ni då är online då. Och vad ska jag säga mer här då? Om ni ser min terminal här, ska jag öka storleken på den lite. Och det här är bara min terminal. Om ni skriver CMD på Windows så är det inte så. Nej, CMD är på Mac, men ni skriver, vad tror jag, skriver man? Det är CMD på Windows, ja visst det. Ja, det är bra. Ja, tack. Ja, precis. Ja, det finns bättre. Windows Terminal, jag kan rekommendera den. Hämta hem den. Den finns där i Windows Store. Jag ska skaffa en Windows-dator så att jag har bägge systemen här. Just nu har jag Mac. Men skriver ni Python här och era sökvägar inställda rätt. Kör ni på en Windows-dator så brukar sökvägen inte komma upp rätt, utan då får ni starta liksom den här Anaconda Terminal. Kan vara värt att mena, men på Mac brukar det fungera. Skriver ni Python här så kommer ni faktiskt in i Python-interfacet. Så att om ni skriver Python utan att skriva ett filnamn bakom, då ser det ut så här. Och då kan jag alltså skriva min kod direkt. Så om jag skriver print hello class och sen slut, då fick jag den exekverad där. Det här är ju, det kanske inte är ett jättesmidigt sätt att skriva programkod på, för att när jag trycker på enter här nu så exekveras det den raden och sen sparas ju ingenting. Jag menar, skulle jag hitta på en fantastisk bra grej här nu så försvinner det när jag trycker på
på stänger ner knappen. Men det är ett bra sätt att testa saker. Alltså man kan ha uppe den här bara för att testa. Alltså ni behöver inte, om ni är osäkra på vad som händer när jag skriver på detta sättet, så kan ni ha upp ett sånt här fönster och testa. Quit. Och då finns det något som heter IPython också. Och det är en, det är samma sak som jag visade nyss här, men då är det en interactive Python. Och det ser bara lite annorlunda ut, och då kan jag skriva där. Ja. Det ser lite annorlunda ut. Det här är väldigt likt den här Jupyter Notebook som jag pratade med, men det hade blivit textbaserat då. Ja, nu ska vi se så jag inte glömmer någonting viktigt här. Jag har inte tänkt uppehålla er så mycket mer ner. Modelsidan. Där hittar ni textboken. Den ligger där. Lite covid-information. Ja. Sign up där för ni som är Växjö då. Tutoring sessions, de behöver ni ha koll på. Det är de här namnen jag pratade om innan. Och sen då kontaktinformation till oss alla. Nu vill jag bara säga då, även om e-mailadresserna står här, ni får förstås skicka e-mail till mig, men använd Slack. Det går också att skicka ett direktmeddelande till mig på Slack, så ser jag det också. Men alla frågor som rör som rör liksom kursen, ställ det öppet. Ställ det i ett forum, alltså på Slack. För då hjälper vi varandra så mycket som möjligt. Så ställ inte frågan till mig när är nästa lektion, eller vad det nu skulle vara för fråga. Ställ det i en öppen. Jag kan svara där i sådana fall, alltså i en öppen då, men att då kommer fler se svaret. Yes, ja, och jag ser till, vi ser till att detta ska vara uppdaterat. Är det några spontana frågor här nu från, ska se, för jag tror att jag, det som står i den här filen här nu är det jag i stora drag visade här nu. Jag vet att det har kommit upp lite frågor innan där, att kan jag använda Sublime Text, eller ja, jag vet inte, eller kanske någon som vill använda Atom, eller Notepad++ till exempel. Kanske inte vanliga Notepad, men det finns andra. Använd gärna VS Code, så kan man väl säga då. Det blir enklare för alla att hjälpa till och sånt, och det är ett jättebra verktyg, så att ni kommer ha så stora möjligheter att göra på ett eget sätt lite senare här då. Men om vi börjar med samma bas då, så gör vi det lite enklare för oss. Men jag tror inte att det kommer vara så att ni blir underkända i kursen om ni har lite egna önskemål på saker och ting. Men ta gärna en diskussion om det i sådana fall. Okej, så innan jag slutar nu då, är det några frågor i chatten? Nej. Och i och med att de nu kommer höra detta först om 20 sekunder eller någonting, så får vi väl se om det dyker upp några. Du har en fråga där bak. Ja. Ja, jag tänkte på Slack. Är det bäst att ställa frågor eller är det bra att skapa en Slack för just ett klasserna för den här klassen? Jag vill nog gärna att ni är inte så hiskeligt många, så jag tycker nog vi kan ha MT för alla tre åren eller så. Och då kan ni också få, då kan ni dra rygg på dem som går i tvåan och trean. Så med det sagt, så visst, vill ni gärna ha en egen kanal, så går det väl att ordna det också. Alla kanalerna, ni kommer se det att de är öppna. Ni kan ju hoppa in egentligen i vilken kurs som helst på Slack som ligger där. Det är bara att söka och gå in och titta. Så det är väldigt lite som är stängt, och det är också det som vi vill uppnå då liksom, så att det. Så ja, skriv inte dumma saker om andra människor, men det ska man aldrig göra ändå, men alltså det är inte det. Och är det känsliga uppgifter, alltså vill ni prata om betyg, vill ni prata om sånt som är rör era egna studier eller någonting sånt, och då tar ni det via mail till mig eller kursansvarig eller så då. Då är det ju inte, ni skriver inte att jag är sjuk imorgon i Slacken till exempel. Jag hoppas att ni förstår skillnaden däremellan då. Men allting annat, gärna i Slacken, så mycket som möjligt här. Och då var det inga frågor på liven där. Då trycker jag på avsluta inspelning och där.